Multifianton Creation. Hej och välkomna till Mystikhörnan med mig, Morgan Måstråle. Idag har vi fått in en mycket angelägen fråga till vår frågeludda som jag tänkte svara på. Frågan kommer från användaren Ron-Paul4Ever 2016 och lyder så här. Hej Morgan, jag vill börja med att tacka dig för att du gör detta fantastiska program. Varsågod! Nu till min fråga. Hur ska jag försvara mig mot de osynliga Illuminati-agenterna som övervakar mitt hus? Jag har varit så fruktansvärt rädd att jag inte gått ut på 6 månader. Mina konserver är slut sedan länge och de senaste veckorna har jag överlevt genom att äta upp mina 16 katter, men nu är de också slut. Det är en väldigt komplicerad situation som du har hamnat i, men jag har såklart en lösning åt dig. Förutom oss sanningssägare så är det bara en sak som Illuminatarna är rädda för, och det är demoner. Det du måste göra är att utföra ett grundläggande blodoffer till demonkungen Balam, så ska han jaga bort dem åt dig. Eller möjligen andra gradens blodoffer om man har höjt priserna sen senast. Men nu kanske någon nybörjare undrar. Men Morgan, hur frammanar man demoner egentligen? För att svara på detta ska vi ge oss ut till en riktig mästare på demoner. En demonmästare. Har vi allt nu då? Ja, jag tror det. Detta var väl det sista. Ja, packa in det i bilen så kör vi då. Skulle inte Morgan följa med? Nej, jag ska åka i förväg och fixa lite grejer. Plantera bevis, menar. Men varför tror du alltid han fikar med Steven? Jag för att han uppenbarligen gör det. Sist så sa han ju till och med att vi skulle fika det. Det var ju bara en nödlösning då. Men den där dockan i spökhuset, den såg ju till och med du. Det kan du inte säga är fejk. Jo. Varför tror du inte att Morgan åkte iväg och lämnade oss där själva? För han skulle komma tillbaka på natten och spöka för oss. Vad snackar ni om, grabbar? Nej, ingenting. Okej, kör vi. Okej. Vi befinner oss återigen i Hässleholm, en grå liten skitstad mitt i Göinge, och vi har kommit hit för att hälsa på den största demonmästaren i den här delen av världen, Lucifer Persson. Med hans hjälp ska vi förhoppningsvis kunna frammana lite demoner. Ett ganska traditionellt verktyg för att frammana demoner är ett så kallat Ouija-bräde. Men den här snubben, han säger att han har funnit ett mycket effektivare sätt. Tjena, då ni ska göra programmet. Ja, tjena. Morgan. Tjena. Kenneth. Tjena, Lucifer. Ni kan kalla mig Kalle. Alla mina polare gör det. Kom in. Ja, det hela börjar som en kul grej. Jag har kört länge själv med ett vanligt Ouija-bräde. Men man tröttnar efter ett tag. Man kan bara ställa en fråga i taget. Och det enda man får är en bokstav i svar. Så det tar en evighet innan man får fram något. Så jag utvecklade en egen version. En lite mer spännande version. Jag kallar det Demonopol. Det är lite av en blandning mellan Monopol, Dungeons and Dragons, Fia med knuff, poker. Har du gjort någon sån här flyttkartong? Vad är det? Nej, den är bara i beta än så länge. Ja. Men det går alltså att frammana demoner med hjälp av det här spelet? Ja, den som kommer först i mål kommer i direktkontakt med demonkungen Balam. Och jag tycker vi börjar spela direkt då. Absolut. Ja. Ta denna. Nej, den brukar jag alltid vara. Okej. Och ni måste lära er spelreglerna först. Det säger ju sig själv. Då gör vi det då. Man börjar med att slå en tärning för att se hur många steg man får gå. Målet är att ta sig till Balams offerkammare här i mitten. Men innan man får in till spiralen här måste man ha alla gadgets. En offerkniv, en amulett och en get. Det går att köpa i olika levlar med gold som man får på de bruna rutorna. Och om man hamnar på samma ruta som en motspelare så måste man duellera med denna. Det gör man genom att kasta en tärning. Den som får högst siffra vinner och vinner också motståndarens kort. Men om man har bilen va? Får man inte gå dubbelt så många steg som alla andra då eller? Nej, det kör vi inte med. Men alltså jag och min kusin, vi gör alltid det. Det är liksom vår grej så. Ja, men alltså, geten. Vad är meningen med den? Alltså, ska man inte offra sitt eget blod? Vad som är geten ska man göra... Nej, vi bara spelar. Så lär ni er hur det går till. Okej. Kom igen, visa.
Vilken get? Vad ska man göra med den? Du ska offra när du kommer till offerkammaren. Om du ens kommer så långt. Angard Morgan. Yes! Någon jävla fuskterror du sa. Nej, du rör inte. Nu bara kör vidare. Bra slag, Leffe. Fan vad kul. Okej, nu har jag en get i level 3, en amulett i level 4 och en offerkniv i level 8. Vad gör jag nu? När du har alla gadgets kan du ta dig upp för spiralen. Vi får se om tiden är dit först. Ha! Nu har jag också alla gadgets. Jag ligger 5 steg före. Det är inte över än, Lucifer. Säg Kalle. Okej, Kalle. Okej, och nu är det på första bossen. Det är en livsfarlig, eldsprutande drake. För att besegra den måste du få högre kort än spelledaren. Allt som mig. Om jag förlorar mot den här bossen slipper jag spela då? Japp. Fett. Ha! Du förlorade! Ha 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 ha! Äntligen. Vi möts igen, Kalle. Och den här gången är det nya regler. Va? Ifall du förlorar en duell upp på spiralen så åker du ut direkt. Okej, det är på. Fasen du var! Och det är ingenting stoppar mig. Det sista hindret för off-kammaren. Du får spela nu, Morgan. Kör. Ta några kort. Lägg dem. Haha! Nu fattar som att jag vinner i sten, sax, påse. Nu kör vi, Morgan. Sten, sax, påse. Yeah! Bäst av 3. Vi kör en gång till. Sten, sax, påse. Så då är du också ute eller? Nej, på slutbossen får man till chans nästa runda så... Än så länge. Ja, okej. Det är i alla fall min tur nu. Ja, då kör vi! Tjosan din jävel. Jag tänkte förlora så nära mållinjen. Det finns ingen mållinje, för det är en ruta. Sten, sax, påse. Ja, vi kör igen. Vi kör direkt in. Ja, men nej. Hur gör man nu med de här gadgetarna? Man kan du få lista ut själv. Ska man slå med en tärning eller vad? Jag tänker inte säga något. Jag tror du vann, Kenneth. Vem är det som stör min sömn? Det... Kenneth heter jag. Vad fan? Vad skadar mitt rödöga? Är det inte självaste Morgan Månstråle? Har du kommit för att betala de 15 blodoffren du är skyldig mig? Alltså... Jag jobbar på det. Men du, jag behöver en tjänst av dig. Ja, nu börjar det igen. Jag måste hjälpa en snubbe som är förföljd av Illuminati. Och jag har lovat att du kan jaga bort dem åt honom. Du lovar en massa saker du inte kan hålla, Morgan. Och jag är förbaskat rätt på det. Det är dags att du betalar dina skulder till mig. Sen får triumviratet göra vad de vill med dig och dina vänner. Konspirerar du med triumviratet? Jag trodde du stod på sanningsägarnas sida. Jag står på den sida som ger mig mest blodoffer. Och du, Morgan, du ligger rejält i lä. Men det är lätt att ordna.
Lucifer, ge mig allt hans blod!